God morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag har vi tisdag och det är bagerijobb som gäller för mig och Linda. Det är utbildning som gäller för Erik. Han ska gå den här yrkeskompetensbevisutbildningen som krävs när man är busschaufför. Han har ju busskort, men han har inte YKB då, som efter den är inte dagsfärsk. Vilket gör att han får inte köra buss i yrkestrafik. Men här är 5 dagars utbildning, så kommer han att få köra buss igen. Woohoo! Vilket betyder att han får lite andra arbetsuppgifter, kanske lite annan lön, vad vet man. Det är bra. Det är roligt för han att han liksom också får utvecklas i sitt jobb där han är nu. Idag, Linda, vad är planen då? Det vet man inte än. Nej, det är lite oklart. Det är lite oklart faktiskt. Jag är sugen på att vi ska baka makaroner och vi ska testa att göra alltså en stor. Jag har testat en gång, men jag gjorde ett fel. Jag dubblade receptet på allt. Nej, på inget förutom äggen. Nej, du gjorde vad? Ja, men en sockerkaka. Ja, just det. Vi måste veta vad det var du skulle göra. Ja, ett anslag, eller? Nej, jag skulle göra en lång pannekaka, sockerkaka. Ja, ändå när det var som en svamp, menar du? Ja, för jag dubblade allt och sen glömde jag bort nej, att jag skulle dubbla det. Nej, du dubblade bara ägget och inte resten. Så inte det var väldigt, väldigt mycket ägg i den här. Det var jättemycket ägg. Mm, så det var lite svampig sådär. Så ja. Tunk. Och sen har jag inte gett mig på det igen. Nej, men som att det är världens grej att göra en sockerkaka. Ja, nej, men ibland blir det så. Har man gjort ett fel och surar man ihop och så lägger man det åt sidan i veckovis. Sådär. Ja. Det kan man göra. Sen skulle jag också vilja testa att göra rulltårta med mönster. Ja, oj, nu har du mycket uppgörande här. Ja, kom jag på nu, när du ändå frågar. Varför ställde jag frågan? Droppa det, liksom. Ja, och jag tänker att jag ska baka ett tårtanslag. För att vi ska testa och göra eget anslag. Ja, jag har inte beställt några sådana fyrkantiga anslag. Utan tanken är att vi ska försöka baka dem själva och till ett bra recept på det. Ja, så att det är det. Det är mycket så att testa sig fram. Ja. Och ja, vi kör väl igång med någonting. Apropå att testa sig fram. Så igår, det är ni som följer oss på Instagram, så vet ju ni att vi lyckades få till surdegsfrallor. Va? Helt fantastiskt. Och nu ska vi titta in lite grann här. Kan vi tända en lampa kanske? Det kanske du kan fixa här. Alltså, jag tror att jag ser den där härifrån att det här kommer gå bra idag nu. Alltså, kolla. Ser ni här? Här ligger liksom en surdeg och kalljäser. Och man ser ju, den är ju bubblig. Här är en till. Och den är ju bubblig. Ja, så den där ska vi ta fram. Och grädda av och liksom se om vi får till det idag igen. Mm. Ja, det är fantastiskt. Ja. Okej, mitt försök här gick inte jättebra med att bara baka ut eller grädda av surdegsfrallor direkt. För att jag tror att degen var för lös. Eller det gick inte att hantera den. Den rann bara ut. Så nu har jag liksom mjölat på den, drag i den och liksom fått den lite hårdare. Så står den här nu på en andra jäsning. Och hur man bakar surdeg, det är ju en jäkla bra fråga, för det finns ju ganska många sätt. Det enda jag vet är att det tar en jäkla lång tid.
Att det inte bara barnen. Nej, det är inte bara att trycka i gästpaket och låta det jäsa, utan... Ja, men i alla fall, det här är... Hur känner du med brownies då? Men... Den vill jag inte ens prata om just nu, känner jag. Alltså... Okej, okay, jag gjorde också två långpannor med brownie igår. När man gör två långpannor, då använder man... För att få ett perspektiv på hur mycket, då använder man 36 ägg. Brownie. Okej. Okay. Helt normalt. Det är normalt. Här är i alla fall en brownie. Och den är med salt karamell. Jag kokade en karamellsås här igår också. Som vi vaktade tillsammans med en liten bebis för att den höll på att koka över hela tiden. Ja. Jag lyckades också en gång. En gång, ja. När vi råkade titta åt annat håll. Ja. Men nu ska vi titta lite grann på hur... Du har ju skärpt upp den här på bänken och tagit bort pappret och... Ja, den ser lite... Jag är lite nervös. Jag den ser lite väl kladdig ut liksom där borta. Mm. Min fundering är hur löser vi det här? Mitt förslag var... Vi gör brownies dammsugare av den. Ja. Alltså, här känns det som att jag skulle kunna skära den, men här tror jag inte jag kommer kunna skära den. Då tänker jag, skär ut det du kan då. Ja. Och resten gör vi dammsugare med brownie och saltkaramell. Ja, för det... Eller? Alltså det här var ju ett test, vi visste inte ens om det skulle funka. Testet gick inte enligt planen, nej, kan jag tala om redan igår. Därför att när vi hade planerat det här, då skulle ju du vara ett lager med brownie, ja, ett lager med karamell, ja, och så brownie igen. Gick inte så. Allting var liksom... Okej, okay, en stor sörja med brownie och salt karamell. Ja, det blandas lite väl mycket. Ja, det gjorde det. Ja. Men skär ut det du kan. Ja, vi har testat. Och det kanske blir skitbra. Men skär ut det som går och sen får vi ju se om vi ska göra. Om det går, vänder du? Ja. Vi ska se. Jag ska vända på. Nej, det går inte. Nej, men alltså... Den... karamellen har gjort den alldeles för lös. Ja, det tror jag också på. Den ser väldigt slafsig ut. Men den ser också väldigt god ut. Ja, men snälla, då går den här för till. Jag sa just det, den är säkert jättegod, men det är frågan hur... Ja, vi ska snurra på det lite grann. Jaha, och jag håller ju då på med nu att försöka få till tårtbottnar. Det är min plan. Och det jag också håller på med, det är, du vet det här med svingsmak. Älskar. Här har vi bröd som ungefär gårdagens brödmjöl som vi har tagit undan, eller det var något misslyckat här. Så har vi tagit undan det och lagt det på tork och nu gör det eget ströbröd. Det känns väldigt bra att återanvända saker istället för bara slänga. Så att det har vi där och då har vi då en sån här liten fin pjäs för att mixa det till ströbröd så att jag ska få i de här inrummen så att inte de sitter fast i något som möjligt. Det här i alla fall, det är ju en mixer från Twist Shake och det här är också reklam för dem. Vi har ju samarbetat med Twist Shake sedan länge, det vet ni ju, och den här har ju vi fått hem för att köra och prova. Den har väldigt många olika funktioner och jag tror den kommer passa väldigt bra här ute i bageriet. Twist Shake riktas ju kanske mest till småbarnsföräldrar. Planen och tanken med den här är att man ska förbereda mat till sina små barn. Vi använder ju Twist Shakes produkter i så mycket annat än bara vad de har tänkt. Man får ju vidga sina vyer lite grann. Men till den här så följer jag i alla fall med såna här. Påsar, alltså klämmispåsar, så att man kan göra smoothie och puréer och grejer och köra i såna här för att ge till sina barn. Men Linda, vad vet du om den här egentligen? Vet du något mer än jag? Den har, vadå? Ångfunktion. Alltså,
Den här är ju ny för oss också. Vi har ju haft den gamla varianten. Ja, precis. Så att det här är lite... Den har vi ju kört mycket barnmat i. Ja, exakt. Men den här... När vi hade barnmatsbarn liksom. Barnmatsbarn, precis. Barnmatsbarn. Så heter det. Ja, men exakt det har vi. För då kan man ju... många olika funktioner. Ja, man kan ju tillaga sin mat i den här. Ja. Eller hur? Det kan man göra. Direkt i den liksom. Den har en ångfunktion, alltså att man ångar maten. Ja. Eller hur? Den kan ju också sterilisera saker. Om man stoppar in nappar och sånt så kan man sterilisera grejerna. Och den kan även, defrosta. Det heter dina upp maten. På svenska säger alltså, det här är jättehemskt. För jag börjar hitta, jag kollar för mycket på såna här klipp där de, ja, de oftast bakar. Ja. De pratar om engelska. Och vissa ord... De är jag är ju sämst på engelska, men vissa ord hittar jag inte svenska ordet för. Nej, då blir du dålig på svenska också. Gud vad bra. Engelska. Ja, visst. Man skulle kunna tro att det blev tvåspråkig, men så bara, nej. Nej, det är inget större. Nej. Men man kan tina upp mat igen också, vilket är jättekäckt. För ofta så är det så att man kanske lagar maten, gör den klar, fryser in den. Och sen när du tar fram den då stoppar du tillbaka den här och så tinar du upp den. Ja. Men det är skitbra det här. Och det bästa med den här är att den är väldigt liten och knätt. Ja. Den tar liksom inte upp hela köksbänken. Vi har ju inte världens största bageri här. Och så att det är ganska bra med en smidig maskin faktiskt här inne. Och även i köket inne om man vill ha den där. Då så är det ju rätt bra. Jag tänker många kanske inte har det största köket. Utan många som bor i lägenhet och har en liten köksbänk. Jättesmidig att ha. Ja. Och då är det bra att man både kan använda den till sin barnmat. Men även... som vuxen till saker. Ja, men precis. Sen har den väl någon funktion med automatisk rengöring. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Så att det, alltså den är väldigt bra. Den är också alltså, på så sätt väldigt hygienisk att använda eftersom den har de här funktionerna. Så den kör vi med här inne. Du kan ju kolla in den här maskinen på Twistshakes hemsida. Använd våran rabattkod som är 25 polyfamiljen. Så har du 25% extra rabatt. Alltså det här är ju fantastiskt erbjudande just nu. Så att passa på. Här är en annan väldigt bra grej vi har här. Bögerit. Kolasås. Kolasås, jättebra grejer. Alltid bra att ha hemma. Ja, det där är ju den såsen jag kokade igår. Precis. Ja. Och för att förvara den, vad använder du då? Jo, Twistshakes. Tallrik. Den djupa tallriken. Den är ju otroligt bra att förvara olika saker. Så vi har ju ett gäng sådana här ute. Just för att där kan du stoppa in kolasås, överbliven ganache eller vad det nu är. Så in i kylen bara. Ja. Så kan du ju staka dem. Precis. På jag tänker också att du skulle kunna förvara olika strössel i den här inne. Och... Det har jag ju redan. Jaha, du har redan. Vänta, ska vi se. Här, kolla här. Olika strössel. Här i är ett regnbågsströssel. Ja. Så att de fyller också. Det finns ju många. Det är så, när barnen blir större så tänker man att ja, men då är inte Twistshakes något för mig. Men det är klart det. Vi har ju hittat jättemycket användningsområden för saker som egentligen inte är till för det egentligen. Utan man hittar andra sätt att använda på det som man inte... Även barnen blir stora, man kan inte bara slänga allting. Utan då får man hitta nya sätt. Vi har ju till och med köpt saker. Ja men de här... Ja men du har ju surdegen. Ja, jag har ju också här borta. Det här är ju en vällingburk, eller en pulverbehållare heter det här. Men jag tycker att den här är väldigt bra. Jag har ju en av mina surdegar i en sån här. Den har ju det här tätslutande locket som gör att om jag nu ska fippla runt med den här. Den här kanske ska med på semestern. Nej men det är inte helt omöjligt. Den är väldigt bra och har ju den här praktiska fyrkantiga kubformen. Så att den tar liten plats men det ryms mycket i den. Ja, som ni ser, Twistshakes har sin givna plats oavsett vart man är. Om man, alltså för oss är det ju... Ni vet ju det, hemma inne, organiserat mycket med Twistshakes i köket, i husbilen och tidigare husvagnen. De här burkarna och glas och tallrikar, allt är med. Och nu även här ute i bageriet. Så, kolla in Twistshakes hemsida och klicka hem dina favoriter, det du behöver. Så mitt tips till dig nu det är, klicka in dig via vår länk som är i beskrivningen så har du 60% rabatt för
i grunden. Och använd vår rabattkod som är 25 polyfamiljen, så har du 25% extra rabatt. Alltså fattar du vilken deal det här är? Black Friday deals börjar redan nu. Det är också fri frakt på alla ordrar över 600 kronor. Vi hoppar raskt till onsdag. 1 november är idag. Vi har inte legat på latsidan. Vi har jobbat på så här från där vi såg sist i bakningen. Vi har provbakat surdegsbröd. Nya bakelser med rån och glasskräm. Vi har gjort chilivippen. Vi har... Så chilivippen, det är någonting bortanför liksom. Det är mer än en bakelse. Det är ja. Helt annorlunda. Ja, men alltså, både tror jag i smak så är det lite annorlunda. Ja. Och att göra den. Alltså idag gjorde jag en plåt som bara, bort. Ja, det har varit skit. Ja. Mm. Alltså det är inte bara att göra den. Och den är gjord av maräng, vilket jag ska snurra. Alltså, den ska vara en marängboll som är ihålig, som fylls och sen ska den sparkla utanpå och så ska man strössla på. Det är lite avancerat. Ja, och första plåten bara släng. Andra plåten bättre men kanske finns lite att jobba på. Ja. Men det största problemet är att man har varm luftugn. Ja, observera luft. Ja, det är luften som är problemet. Ja. Man sätter upp den så här så kollar man in och ser att det bara ligger de liksom. Ja, så jag ska lära mig andra plåten. Då gjorde jag dem lite sned. Allihopa redan från början. Ja, och när det blåste mot vinden liksom. Ja. Ah. Jag liksom, det gäller att lära sig ugnens virvlar och vindar och liksom hur miljön och klimatet är. Man kan inte göra dem rakt och bara blir de sned. Man kan göra dem sned. Vända alla åt samma håll snett. Och då blåste de åt det hållet, vilket gjorde det tillbaka bättre. Ja, just det. Ja. Bra jobbat. Vi har fått blommor. Anledningen varför vi har jobbat på stenhårt nu de sista dagarna, det är ju för att vi hade siktat på invigning av bageri Vildmarken den 1 november. För att det är 10 år sedan vi hade invigning i samma lokal för en annan verksamhet. Exakt 10 år sedan så öppnade mig och dig. Då hade vi barnklädesbutiken. Barnklädesbutiken. Mig och dig i Strömsund. Det var barnklädesbutikens invigning och uppslutningen av folk då kontra nu. Jag vet inte, idag jag tycker det var mer, jag tror det var mer idag. Ja, det är väl så också att barnkläder har inte smalare publik om man säger. Att äta, den publiken är ju liksom bredare. Fika, det är en ganska stor publik. Och så bor vi liksom i fikalandet liksom. Så idag har vi då bjudit på pistagebullar, kladdkakedammsugare, bubbel utan alkohol då. Vi har enligt serveringstillstånd. Men ja, ni vet, vi bjuder på saker, vi har sålt bröd, kakor, bullar, ja, allt. Folk har alltså, blommor. Ja, men vi fick blommor och grejer utav folk som kom och det känns såhär, vad händer? Ja. Jättestor respons här faktiskt på byn och alla verkar jätteglada. Ja, men förväntat. Ja. Alltså, jag har varit såhär brydd, för vi stod här i goda rod och fixade och grejade så här. Shit, det är skitmycket folk där ute. Ja. Panik. Ja. Vi skulle ju ta betalt in i butiken och den är jätteliten, den är ju stor för 3 personer. Ja. Och när jag såg 30 personer i kö, jag ropade till en syster liksom bara, kan du ta den här och ställa den ute, du vet, den här Swish-app, alltså tavlan, QR-koden, vi ställer ut den, vi kan inte ha alla inne för att betala, så jätteroligt. Ja. Så vi ska tacka alla som har kommit. Ja, det gör vi, superkul att alla kom och att det var så stor uppståndelse kring detta. Mm. Och vad nu? Nu är jag nog ganska tom i huvudet, så att vi har ju liksom bara stökat undan det vi behöver, stängt bageriet och så behöver vi
reflektera kring hur gick öppningsdagen och vad ska vi tänka framöver och hur ska vi göra det här? Ja. Det finns ju alltid saker man kan säga, så där ska vi inte tänka. Ja. Vi måste göra så här. Med allt som är, allt som man gör och vad ska vi göra nästa gång. Ja, men alltså happenings är ju så himla kul. Ja, men det börjar ju folk redan, vi ska gjort det här, vi ska gjort det här. Ja, och så vi själva bara, okej, vi kommer köra lite grögglingel vid advent kanske. Ja, eller? Någonting. Det är liksom, fyra veckor bort där vi var med. Ja, det är kul att göra någonting där det händer saker. Ja. Och att det då blir uppslutning och folk kommer gör ju då att man känner att man vill fortsätta att göra saker. Ja, precis, det gör det ju. Ja, vad, nej, så att nu tror jag vi kan ta av oss mössan, andas ut och ladda om och så blir det ju vinkel. Det blir kort och jag vet att folk har skrivit att det blir korta vloggar, men det är här vi är nu. Ja. Och så är det ju alla, jag känner att jag måste bara liksom berätta från vårat håll också, ja. Att många tycker att det blir så mycket bageri och det blir så mycket av det här. Och just nu är vårt liv är jättemycket med bageriet. Och då blir det mycket med det. På samma sätt som det kan bli mycket bada när vi är utomlands. Eller det kan bli mycket plantera när det är vår. Eller, alltså, man hamnar ju så här perioder i livet där man gör kanske mycket av samma sak. Och så går man vidare. Så det här kommer ju bli vår vardag också. Det gör ju det, och när det blir vardag och man landar i någonting, då kommer ju inte all tankeverksamhet kretsa kring det här och inte vloggarna heller. Nej. Så att det finns en ljusning för er. Stay tuned, liksom bara vänta, håll ut, det är lite bageri, och för er som älskar det här med bageri så vill vi gärna veta det också, för det är ju superkul med den responsen. Och tanken är ju, vi har också fått liksom det tipset att använd Matens kanal och absolut vi ska, men vi måste landa, vi kan inte köra igång allt och tänka att det här blir superbra. När vi ska filma vad vi gör där ute mer ingående, då måste vi kanske veta vad vi håller på med mer. Ja, och ha en plan. Det kan inte vara i panik och kaos. Nej, det blir inget bra. Nej, så att helt enkelt så tar vi och rundar av här. Det blir en kortare vlogg och det får vara det är. Och vi uppdaterar på fredag igen. Då får vi se vad det blir. Ja, jag hoppas att vi faktiskt ska kunna få med lite annat. Vi kanske gör något annat. Ja. Det är ju bland annat spöknatta här på byn imorgon. Jajamensan, det betyder att ungarna ska ut och allt vad nu. Ja. Ja, det blir nog bra det. Vi tackar för att ni har kollat den här gången. Kom ihåg att använda rabattkoden på Twistshake. Det var ju så himla bra rabatt nu så att, det är ju bara att slå till. Ja. Morgonkoppar kanske till och med. Ja, exakt. Det är läge. Så, tumme upp videon och så ses vi på fredag. Ha det bra!